Hej! Välkomna till den här tredje delen av Vettpakt-föreläsningen. Idag ska jag prata om de tre tilläggsmoduler som finns till Vettpakt. Och jag kommer att börja med Vettpakt-bloggen. Och det finns tre sätt att komma in i den här Vettpakt-bloggen. Antingen kan man använda sig av det RSS-flöde som vi har på den här sidan, Vettpakt-bloggsidan. RSS står för Real Simple Syndication, och det är alltså ett sätt att hämta information utan att gå in på själva webbplatsen. Jag kommer strax att säga lite mer om det. Men det finns då ytterligare två sätt att komma in i bloggen. Det är antingen ifrån den här övre listen, klicka på blogg där så kommer man in. Eller så kan man gå ner här längst ner i vänstra hörnet och titta på de nyligen skrivna bloggarna, nybloggat alltså. Och där kan man då läsa de tre senaste bloggarna, se början på dem, och sen kan man gå in och klicka på den man är intresserad av. Sen finns det också möjlighet, om vi scrollar ner här lite grann, så kan man titta på vilka som har kommenterat bloggarna, eller rättare sagt man kan läsa kommentarerna till bloggarna som har kommit in, och det kan ju också roa er med att göra. Vi skulle kunna börja med det till exempel, att titta på en kommentar här. Om vi klickar på en kommentar som har handlat om Truperella, så får vi upp just den kommentaren, och så får vi upp hela sidan från det första inlägget i bloggen som handlade då om Truperella som har fått ett nytt namn, och sen olika kommentarer, och här ser ni en hel lista. Det har alltså varit en diskussion omkring det här blogginlägget, och det är ju ett av syftena med den här bloggen, det är att skapa diskussion runt intressanta ämnen. Och om man vill delta i den här diskussionen så kan man lämna en kommentar här som går in då så att vi kan se den, och tycker vi att det var någonting värdefullt så lägger vi ut den så att den blir allmänt tillgänglig. Vi går tillbaka till startsidan igen här. Så kan vi också titta på hur man kan gå in på bloggen härifrån. Och då får vi upp den senaste bloggen som har skrivits, och det handlade om en ledig professur vid institutionen, och den är inte riktigt aktuell längre då eftersom ansökningstiden har gått ut. Men vi kan ju titta här lite längre ner på några andra bloggar som har varit. Vi använder också den här bloggen för att informera om uppdateringar som har gjorts under i Vettpakt. Och det är alltså till för våra besökare av Vettpakt att de ska kunna se när vi gör större viktiga uppdateringar som det kan vara värt att gå in och läsa om. Så bloggen har två huvudsyften kan vi säga. Att informera om uppdateringar av Vettpakt och att vara ett diskussionsforum för de som använder Vettpakt. Då kan vi gå tillbaka till startsidan igen här. Då går vi till databasen där och så går vi till Vettpakt genom att klicka här. Så kan vi gå upp då till det här övre fältet där ni ser bokmärkesfältet, där man alltså också kan titta på nyheter i Vettpakt. Och då ser ni rubrikerna här, första delen av rubrikerna åtminstone på det som har varit. Och så kan man klicka på dem och gå in och läsa mer. Men även kommentarerna kommer upp här som ett bokmärke. Och man kan gå in och läsa kommentarerna utan att behöva gå in i databasen. Det här ligger alltså som ett bokmärke. Och hur det ser ut, det beror på vilken webbläsare man använder. Så det kan se lite olika ut för olika system. Men vill man veta mer om det här så kan man återigen då gå in här på bloggen, och så kan man scrolla ner så kommer man ner till en rubrik som heter Meta, och där kan man gå in och prenumerera på de här så kallade RSS-flödena, antingen från själva bloggen eller från kommentarsfältet, och det kan ni prova själva att göra. Man kan också registrera sig i den här bloggen för att kunna skriva egna inlägg, och det gör man här då under Register, under rubriken Meta också.
Så, då ska vi gå tillbaka till startsidan igen. Till databasen och till den. Ja, då är vi tillbaka här på startsidan igen och vi ska gå över till att titta på nästa modul i Vettpakt, det vill säga Vettpakt Quiz. Och den hittar ni under kursmaterial här nere. Och där beroende på vilken kurs som är den närmast föregående så, eller pågående, så kan det stå olika årtal här, så vi väljer den som finns. Och här kommer man då in, kan man komma in på Vettpakt labben, men den ska vi prata om senare. Men vi har quizarna här nere också. Och quizarna behandlar olika områden. Vi har en quiz om sjukdomar, vi har en om gramfärgning, vi har en om hemolys, en om bilder, alltså där det gäller att känna igen bakterier från bilder. Och sen har vi angående rörlighet och angående sporbildning. De två quizarna som handlar om sjukdomar och gramfärgningar, de finns i olika svårighetsgrader. Och här tänkte jag vi skulle välja Standard Disease Quiz som fokuserar på de mycket viktiga och de viktiga bakterierna. Men det kan även dyka upp mindre viktiga bakterier och bakterier som är av humanmedicinskt intresse. Då klickar vi där och så kommer vi över till quizarna. Och här har vi första frågan då, som handlar om en sjukdom som heter benaktinos. Och ett äldre namn på sjukdomen var strålsvamp och drabbar nötkreatur och häst. Och här gäller det att veta vad den här sjukdomen orsakas för bakterier. Här har man inte några ledtrådar när det gäller sjukdomsnamnet. Utan då ska man veta att det är Actinomyces bovis. Och då klickar vi för den och så skickar vi in svaret. Och ni ser att det var korrekt, det ser vi här uppe. Vi får grönt ljus för att gå vidare. Och vi får också en lista här där våra svar dyker upp och den talar om hur många rätt svar och hur många eventuellt felaktiga svar som har avgivits. Sen har vi en sjukdom som består av abscesser, endometrit, mastit, septikemi. Det här är inte riktigt så lätt för att den är inte alldeles vanlig den här sjukdomen, men det är en streptokock som orsakar den. Här kommer nästa sjukdom då. Här får vi direkt en ledtråd när det gäller sjukdomens namn, yersinios, orsakas av Yersinia enterocolitica förstås. Då klickar vi för det och så skickar vi in. Ser då att vi har rätt här också. Sen har vi en sjukdom som heter melidios och det är en zoonos. Där har vi inte heller några automatiska ledtrådar, utan här ska man känna till att det är Burkholderia pseudomalli, mycket allvarlig sjukdom orsakaren. Och så skickar vi in det svaret. Och då kan vi titta på listan här och se nu att vi har avgivit fyra korrekta svar på fyra frågor. Vi ska ta en sista fråga här också. Botulism. Och där har vi ju direkt en ledtråd. Det måste ju vara Clostridium botulinum som orsakar den sjukdomen. Men vi ska svara fel här och se vad som händer. Vi säger att det är Mycoplasma mycoides subspecies capri. Men glöm bort det efter det att vi har gått igenom det här. Så skickar vi in svaret och vi får rött ljus här. Det var alltså inte korrekt. Och datorn talar om vilket det korrekta svaret är. Och ni har också länkar då till de här sidorna som ni kan gå in och jämföra och läsa. Och det kommer inte upp här, utan vi har fortfarande bara de fyra korrekta svaren. Men det står då att vi har avgivit fyra korrekta svar av fem möjliga. Då ska vi gå tillbaka till startsidan. Då är vi tillbaka på startsidan här igen och nu ska vi titta på den tredje modulen, Vettpakt Lab, som är alltså virtuella laborationer eller laborationer in silico som man också säger, som ska vara ett komplement till de egna laborationer som ni gör nere på kurslabbet. Och då går vi här återigen till kursmaterialet, så kommer vi upp till den här sidan där vi hittar Vettpakt Lab om vi klickar på den här länken. Och här är vi tvungna då att ange användarnamn och lösenord.
Och det kommer att delas ut till er i samband med kurserna här. Och nu använder jag en gammal studentinloggning, nämligen BACT 2013 som användare. Och så skriver jag in motsvarande lösenord. Där, och då ska vi kunna komma in i labbet. Och där är vi inne i labbet. Och här finns väldigt mycket text som vi inte ska gå igenom nu, men som jag rekommenderar er att läsa igenom innan ni testar det här själva första gången. Jag ska försöka guida er genom ett exempel här, så kommer vi att ta upp de olika grejerna ändå. Men det är jättebra om ni läser det här innan ni börjar. Det viktiga är kanske att komma ihåg att här gäller det då att från information om sjukdom och djurslag komma fram till vilken bakterie som har orsakat den här sjukdomen. Och helst ska man göra det på så kort tid som möjligt och så billigt som möjligt. Det vill säga man ska inte göra onödigt många tester. Men det är bättre att man gör ett test för mycket än ett för lite och kommer fram till ett svar som är både rätt och säkert. Då ska vi scrolla ner här. Och här har ni också en sammanfattning av några ledtrådar eller några saker som kan vara bra att komma ihåg när man går igenom de här labbarna. Och här finns en lista på de labbar som är tillgängliga för er. Och det finns två olika typer av labbar. Det finns fall och det finns food samples som hör till livsmedelsmikrobiologidelen. Och jag ska ta då ett exempel ur fallen här. Och det kan vara lämpligt att börja då med det första fallet som handlar om en häst som heter Charlie. Här har vi kommit in i själva fallet. Och här ser ni då att vi har en liten beskrivning vad det är frågan om för djur, ålder, kön och en sjukdomsbeskrivning. Kom ihåg att det finns också en sjukdomsbeskrivning på svenska. Och det kan ju vara lite svårt att känna till terminologin här på engelska för er, så därför finns det möjlighet då att läsa även sjukdomsbeskrivningen på svenska. Och här förutsätter vi att ni jobbar då på ett laboratorium, ni får in ett prov och ni ska vidta åtgärder. Och här finns det förslag på några olika åtgärder som alternativ, och det gäller för er att välja det bästa alternativet. Och det här handlar alltså om en häst som har ett sår och det har skickats in ett prov då från det där såret. Och några olika alternativ här ser ni, man kan stryka ut svabben på blodagar och blåagar. Det verkar som det skulle kunna vara ett bra alternativ. Kan titta, finns här också ett alternativ att stryka ut på så kallade FAA-plattor som man använder för anaeroba bakterier. Men när det gäller ytliga sår så är inte det lämpligt, så att jag tror vi väljer det här svaret. Alltså blodagar och blåagar. Och så skickar vi in det. Och då får vi direkt feedback på att det här var det riktiga svaret. Vi får upp vår blodagar och vår blåagar här. Och sen kan vi klicka på knappen här så kommer vi vidare i systemet. Och då har bakterierna strykits ut på plattan och inkuberats åt er. Och då gäller det att titta på de där plattorna och förstå vad man ska göra. Här finns då några olika alternativ. Det gäller då att välja rätt koloni att gå vidare med. Och för att det där ska vara lite lättare att se så kan ni lämpligen förstora bilden genom att klicka på den. Vi kan flytta på den lite grann så vi ser frågorna också. Och det gäller att välja rätt koloni eller kolonier att gå vidare med. Och det finns då olika alternativ. Vi kan titta lite grann på de kolonier som finns här. Och här ser ni några kolonier som ligger väldigt väl separerade. Och man ser tydligt att de har en hemolyszon omkring sig. Här är två kolonier som ligger väldigt nära varandra. De tycks också ha en hemolyszon. Och här ligger en enskild koloni som inte har någon hemolyszon. Här är det väl troligt att det är en bakterie som har orsakat hemolys, och man ska nog inte ta någon av de här två för de ligger alldeles för nära varandra. Utan det här är en väl avgränsad koloni, så det blir alternativ 3 på blodagarplattan. Och på blåagarplattan
Där verkar det ju som vi har dels några stora kolonier som vi ser på några olika ställen. Men de små kolonierna dominerar på den här plattan och jag skulle nog rekommendera att välja en av dem. Och de här ligger alldeles för nära varandra och tycks inte vara heller några laktosfermenterare vad man kan se, vilket de kolonier som ligger här borta är. Så här skulle jag välja koloni nummer 4. Så jag rekommenderar att testa koloni 3 och 4. Då ska vi se om det alternativet finns. Ja, det finns här. Och då väljer vi att klicka för det och skicka in svaret. Ja, det var också riktigt. Och vad vi måste göra då, det är ju att jämföra kolonierna från de båda plattorna. Alltså vi tar de där båda kolonierna och stryker dem på en och samma platta, lämpligen då på en bloddagarplatta som det står där, och titta på dem, jämför dem med varandra för att säkerställa att det verkligen är samma koloni. Och då tittar vi på den här bilden och då förstorar vi upp den också. Vi kan ju börja med att titta på bilderna. Vi ser här att vi ser den här hemolysen på både A-delen som kommer från blodagarplattan och B-delen som kommer ifrån blåagarplattan. Och det verkar även som det är någon typ av dubbelhemolys. Man kan se en ljus starkare hemolys närmare kolonin på båda sidorna. Så det är alldeles säkert samma bakterie som vi har valt från de båda plattorna. Och då ska vi titta här på alternativen igen. Det finns då olika alternativ här, att det skulle vara olika bakterier på de olika plattorna. Men längst ner här kan vi använda vilken som helst av kolonierna. Och det verkar ju vara ett rimligt alternativ i det här fallet. Så väljer vi det och så skickar vi in svaret. Och det var också ett korrekt svar. Så då har vi renstrykna kolonier. Och då kan vi gå vidare i systemet här. Och så klickar vi på den här knappen för att komma in i verktygslådan. Nu har vi gjort förstegen till den här labben. Det vill säga att vi har kunnat konstatera att det förmodligen var blandflora från början. Men att vi har renstrukit bakterier och att de verkar signifikanta. Så här har vi fått upp verktygslådan och här till vänster ser ni alla verktygen. Vi kan scrolla ner här så ni ser att det finns en lång lista på verktyg. Och om man inte riktigt vet vad de här verktygen gör så kan man gå in och klicka på rubriken till dem. Och så kan man läsa lite mer om de här verktygen. Och det rekommenderar jag er att göra ordentligt första gången ni går igenom de här labbarna. Sen kan vi också se här att det redan har kostat 260 euro att göra de här odlingarna, och de kommer att ackumuleras här, kostnaderna, allt eftersom ni jobbar er vidare, så ni kommer att se i slutändan vad laborationen har kostat. Men då ska vi välja några verktyg här då för att komma fram till vad det är för någonting. Den här dubbelhemolysen som vi såg på plattorna, den kan ju vara en ledtråd. Men under alla omständigheter så tycker jag vi ska göra en grannfärgning. Då klickar vi för det verktyget. Kanske vill vi göra katalas och oxidas. Och kanske vi vill göra något mer. Men det kan vara lämpligt kanske att nöja sig med de där tre testerna till att börja med. Då kör vi dem genom att klicka på run test. Och då går tiden här. Tiden är ungefärligt proportionell mot den tid det tar att göra till labbet. Men naturligtvis mycket kortare eftersom vi inte har hela dagen på oss att göra det här. Och då kan vi se kostnaderna här öka till 3,80 euro och vi kan titta på resultatet här. Och då ser vi här, kommer vi tillbaka till vår blodagarplatta och vår blåagarplatta också, så vi kan titta mer på den. Och vi har mer detaljerade bilder av blodagarplattan där vi tydligt ser den här dubbelhemolysen som är ett viktigt evidens för vad det kan vara för någonting. Gramfärgningen, här kan vi konstatera att det är grampositiva bakterier det rör sig om. Och det är knappast stavar, utan det är kocker. Och de tycks ligga här i klasar. Så det här säger väldigt mycket om vad det skulle kunna vara för bakterier. Katalastestet, om vi jämför med den positiva kontrollen, ser vi att de är katalaspositiva, de här bakterierna.
Och oxidastestet, här om vi jämför med den positiva kontrollen, så ser vi att de inte är oxidaspositiva, utan det liknar snarare den negativa kontrollen. Så vad vi kan göra då är att gå upp här igen till vår anteckningsbok. Här har vi den. Och där kan vi alltså skriva in några noteringar. Vi kan skriva in grampositiv. Vi kan skriva in katalaspositiv. Och vi kan skriva in oxidasnegativ. Så att vi håller det där i minnet. Och så kan vi spara de där anteckningarna, save notes. Då kommer vi tillbaka här till labbet och så kan vi välja ytterligare några tester. När man har sett det här att det är grampositiva kocker och sett katalas- och oxidasreaktionen och kommer ihåg att de gav dubbelhemolys, så skulle man kunna misstänka att det här är en stafylokock av något slag. Och då vill man väldigt gärna göra koagulastestet. Vi skulle också kunna göra något kolhydrattest, alltså titta på hur de ger sig kolhydrater, och då klickar vi för det där testet. Och här ser man då kolhydratkombination 1, 2 och 3. Hur sjutton ska man veta vad det är för någonting? Ja, klickar man på någon av dem där, då får man se vad det är för kolhydrater. Man kan också gå in i den här listan och få en översikt över hur olika bakterier fermenterar kolhydrater. Och då kan vi väl gå ner till våra stafylokocker här och titta på hur de fermenterar kolhydrater. Vi skulle kunna klicka på några stycken, aureus, subspecies aureus, stafylococcus epidermidis. Och så skulle vi kunna ta någon till. Man kan välja max 5 arter här, så att vi kan väl ta intermedius och pseudointermedius också. Så kan vi ta en streptokock också för säkerhets skull. Och så kan vi skicka in det här. Och så får vi scrolla ner här igen för att se den här listan. Och här ser vi då de olika kolhydratkombinationerna 1, 2 och 3. Och så ser vi vilka kolhydrater de innehåller. Och så ser vi hur de här bakterierna fermenterar kolhydrater. Och med ledning av det här så ska vi kunna välja då några lämpliga tester för just det här. Och jag tror att vi kanske kan välja kolhydratkombination 1 här. Nu har kryssen försvunnit eftersom vi gick in och gjorde den här översikten. Och så ville vi ha koagulastestet där också. Och sen så kör vi de här testerna. Ta några sekunder igen innan det blir klart. Ser hur tiden går och kronorna klickar iväg. Och så kan vi titta på resultatet. Och så kan vi scrolla ner till de nya experimenten. Här ser vi koagulastestet. Vi jämför provet, liknar det den negativa kontrollen eller den positiva kontrollen? Ja, den positiva kontrollen ser vi. Serumet har stelnat, alltså bakterien är koagulaspositiv. Och går vi ner här och tittar på kolhydratkombinationen, så ser vi då vilka kolhydrater som har fermenterats och vilken som inte har fermenterats. Eventuellt kan det också vara en ledtråd. Och då skulle vi kan se den är rhamnosnegativ, kan vi ju anteckna då. Men det riktigt viktiga här nu, det var ju att den är koagulaspositiv och så rhamnosnegativ kan vi skriva upp också. Och så sparar vi det där för säkerhets skull. Nu kanske vi är färdiga att avge en diagnos här. Med den här informationen som vi nu har fått, så kan vi vara alldeles säkra på att det är en stafylokock som har orsakat den här sjukdomen. Så vi ska välja en, och här har vi då en lista på alla bakterier som finns med i databasen Vetbakt. Så vi går ner till stafylokockerna. Och om vi tänker ta djurslag i beräkning också och lite andra saker som vi har fått ledtrådar till, så tror jag att
Staphylococcus aureus kan vara ett lämpligt alternativ. Så då skickar vi in den diagnosen. Och ni ser här att det var korrekt. Och så finns det också ytterligare lite information, men vi ska först titta här lite längre ner. Jag scrollar ner här, så ser vi att de tester som man skulle ha gjort, det var stryka på blodagar och blåagar, gramfärgning, katalas, koagulas. Blodagar har vi ju, det står ju där uppe redan. Men kolhydratjäsningen var alltså inte helt nödvändig i det här fallet. Utan de här tester som är listade här är tillräckliga för att man ska veta säkert vilken bakterie det var. Sen kan man, om man vill konfirmera resultatet, kan man nu gå in och göra en 16S RRNA-sekvensering också. Anledningen till att den inte fanns med från början är att den är ganska dyr att göra. Den tar lite tid att köra också. Och om man gör det testet finns det dock risk för att man omedelbart kan säga vad det är för bakterier, vilket kanske inte alltid är så bra med tanke på att den är så dyr, utan man ska försöka komma fram till rätt svar med lite billigare metoder. Men bara för att visa er så skulle jag kunna gå igenom den här RNA-sekvenseringen också. Säger att vi vill köra det testet. Ni ser att det kostar 100 euro här, så det är bra mycket dyrare än alla de andra testerna. Och så kör vi testet. Det tar lite längre tid här också. Det tar normalt kanske ett par dagar innan man får svaret om man ska göra en sån här ribosom-RNA-sekvensering. Så vi får vänta några sekunder på att det här ska bli klart. Så där. Nu tycks sekvenseringen vara klar. Så nu ska vi gå och titta på resultatet. För att kunna göra det lite lättare så har jag förstorat upp sidan också lite grann. Och där ser vi vår sekvens. Och den där sekvensen ska vi nu använda för att göra en jämförelse med de sekvenser som finns i en databas som ligger under National Center for Biotechnology Information. Och om vi går upp lite grann här, så har ni instruktioner för hur det här ska gå till. Ni ska alltså gå in på den här databasen, och det kan ni göra direkt genom att klicka här. Och där ska ni välja BLAST, och så ska ni se till att ni har Nucleotide BLAST. Och så ska ni kopiera sekvensen och klistra in den i formuläret. Och så ska ni se till att det står Others under Database. Och sen slutligen så klickar ni på BLAST, så kommer då programmet att gå igenom samtliga sekvenser som ligger i GenBank under Institute for Biotechnology Information. Så vi börjar här med att kopiera den här sekvensen. Så drar vi upp lite grann så där. Och där har vi hela vår sekvens, så gör vi kopiera på den, och sen så klickar vi här på NCBI, så kommer det upp i en annan flik, och här har vi den, och här ser ni startsidan för den här webbplatsen, och där ska ni alltså välja BLAST. BLAST är ett program då som jämför sekvenser på ett effektivt sätt med massor av andra sekvenser. Det ligger miljontals sekvenser i den här databasen. Och här väljer ni Nucleotide BLAST som jag sa nyss. Klickar här. Och här har vi formuläret där vi ska klistra in vår sekvens. Där sitter den. Och sen så ska vi kolla här att databasen är korrekt. Det är Nucleotide Collection. Det är korrekt. Och sen ska vi se... Ja, sen behöver vi inte fylla i något mer, utan sen kan vi göra BLAST. Och då kommer programmen att jobba igenom alla sekvenser som finns i databasen. Och det här kan ta några sekunder beroende på hur upptagen den här databasen är. Det ändrar ju sig över tid eftersom det läggs in nya sekvenser hela tiden i den här databasen. Och den används väldigt mycket av forskare över hela världen. Men ni ser, nu har
vid resultatet här. Så det går väldigt fort. Och först får vi en grafisk bild utav den här jämförelsen. Varje linje här representerar en sekvens. Och om vi har en röd linje här så betyder det att det är mycket hög likhet med den sekvens som vi jämför med. Och vi ser längden på sekvensen här, ribosom-RNA-sekvenserna är ungefär 1400 nukleotider, 1400-1500 nukleotider, och det här är längden på sekvensen. Men sen kan vi också gå lite längre ner och få en lista på de här sekvenserna så att vi kan gå och titta på dem lite närmare. Och här ser vi att allra överst hamnar Staphylococcus aureus, så det stämmer ju väldigt bra med vårt resultat av de biokemiska testerna och de andra testerna som vi gjorde. Och här står det till och med subspecies aureus, och här har man jämfört med kompletta genomsekvenser. Så har vi gjort det här också så kan vi vara väldigt säkra på att vår diagnos var korrekt. Och här kommer en jättelång lista. Och ni ser att det finns massor av Staphylococcus aureus-stammar som är sekvenserade, och de kommer ju upp här allihopa. Man får gå långt ner i den här listan för att hitta andra bakterier. Okej, okay, då kan vi väl gå tillbaka till själva labben igen. Och så går vi upp här till starten. Där kan man ju eventuellt skriva till någonting ytterligare, men det gör vi inte här nu, utan nu ska jag strax sluta. Jag skulle bara säga att jag tycker att nu ska ni gå igenom de här labbarna själva och börja gärna med samma labb som jag har visat här nu, så att ni känner igen er. De andra labbarna är lite annorlunda och upplagda på lite annorlunda sätt, och speciellt livsmedelslabbarna är lite speciella. Men har ni gått igenom de här första labbarna så kommer ni att klara dem bra också. Så lycka till med det här och tack ska ni ha för uppmärksamheten.